Hej allihopa och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Idag ska jag prova på Solberget som ligger mitt i Växjö, centrala Växjö. Jag kommer börja på hål 4 i och med att bilen är parkerad bäst så. Jag har inte värmt upp någonting överhuvudtaget. Tin är här där jag står. Korgen är upp i skogen. Man kan eventuellt se den i kameran. Det är 72 meter och uppåt. Vi kör en diamond. Hoppas på det bästa. Lite mer turn på den, men det ska tilläggas att tiorna är väldigt små här på Solberget. Skulle behöva utökas lite. Jag la ju mig ganska illa. Men jag har i alla fall så att jag kan ta mig fram. Jag tror till och med på utsidan trädet här. Det var nära att den gick i för tusan. Den var lite kort. Här i bakgrunden så har vi också ett av Växjös högsta byggnad faktiskt. Jag tror det är 16 våningar upp. Har vi en till par trea rakt upp på kullen, 85 meter. Jag vill inte fejda ner vänster ser det ut som, så att jag väljer en forehand driven och bara försöka gå upp höger istället. Lite för safe nästan. Jag tog inte i tillräckligt så att den kom upp höger, men ett par kanske. Ligger rätt illa till här under trädet. Det var inte bra. Men jag funderar bara på en bergex kanske. Kan ta sig hela vägen fram. Trots att jag är på knästående. Den är för lång. Eller? Nej då. Den är helt okej. Okay. Ligger bakom korgen. Dålig putt. Något oerhört. Här har vi ett intressant hål på 63 meter, men det går rätt nerför. Jag tänker att jag kör stillastående putter. Hoppas på att den turnar över lite. Eller flippar upp lite rättare sagt. Det gjorde den också. Ligger vi kvar typ. Tyvärr kom den inte tillräckligt långt. Men jag har en putt. Det var bättre. Hål 7 då, par 3. Korgen är rätt fram, upp till höger. Som sagt, väldigt små T-pads, men jag försöker köra en turnover backhand här. För inside. Men kan ha gått hyfsat. Långt birdie-läge igen. Nej. Dålig putt, dålig miss. Vi får lägga i paret. Även här. Alltså, här syns inte uppförsbacken. Men det är fasiken nästan 90 graders vinkel rakt upp. Och så jättesmå tior. Det är bara 54 meter, så korgen borde stå här precis ovanför. Men jag har ingen aning. Ah, för långt ut. Mer där vi. Fast ändå jättekort. Nu det larm. Korgen står typ bakom er där, men jag kunde inte ställa kameran i backen. Så ni får stå där uppe så ska jag kasta över er här nu. Kan vara lite för lång. Alldeles för lång. Jag lämnar lite för långa puttar för mig själv. Den ser bättre ut. Räddar vi par i alla fall. Hål 9, par 3. Rätt fram till, lite till höger. Tror att jag har publik med. För låg. Alldeles för låg. Ja, hyfsat försök. Det är jobbigt när man spelar helt i blindo faktiskt. Och sen mycket folk på banan.
Undrar vad det är för idiot med kamera. Här har ni då hål 1 som är 74 meter. Väldigt låg tunnel. Men jag tror fasiken en forehand. Berg X utöver där. Ingen står i vägen. Ingen OB eller någonting heller. Kanske att berg X var fel val. Kom inte riktigt ner mot korgen, tyvärr. Inser nu också att jag spelade mot den korgen och inte den korgen som jag ska till. För högt. Och för gren. Den ligger ju ändå rätt okej. För ett par till. Så här är det. Just vid det här höga megatornet så är det alltså 3 hål som spelas med, längs med varandra om man säger så. Vi hade ju först, där kom man upp vid kullen, det hålet. Nästa tee ligger precis jämte och då spelade man till den korgen som jag kastade till nu. Sen går man tillbaka, zigzaggar upp dit och till nästa korg som är här. Och nu ska vi till den team och spela mot nästa korg som är där. Så det är 3 hål som zigzaggar varandra här. Som jag sa så har jag mycket kvar att önska av T-padsen. Om jag ska vara helt ärlig, men... Hyfsat kast, lite lågt igen, men jag tror att det blåser vänster till höger, eller... Jag tror inte att det gör det. Så därför det blir alla de här 3 utkasten blir låga för att vinden trycker ner den. Är min teori i alla fall. Men jag gick mot korg i alla fall. Kastet i sig var rätt bra. Så igen har jag lämnat mig en lång putt. Med vind vänster till höger så är jag rädd för att ramla ner bakom korgen. För det sluttar. Därför så spelar vi safe. För jag orkar inte gå och leta disk. Så ser ni bakom så bara försvinner du. Inte så långt men det går neråt. Då har vi sista hålet på Solberget. Det är 73 meter par 3 som står uppe på kullen. Jag vet inte hur det ser ut runt omkring överhuvudtaget. Och så blåser det rätt ordentligt. Men jag tänkte även att vi skulle göra lite som Let Heiser, fast jag ska hålla en mystery giveaway till er. Så jag vill göra som Let Heiser. Jag vill ha 50 kommentarer på videon. Ni får skriva precis vad ni vill. Hur dålig är? Vad behöver jag förbättra? Vad tycker ni är kul med kanalen? Hälsa till mamma. Precis vad ni vill. Så kommer jag dra en lottning om vi uppnår 50 kommentarer. Disken är helt ny. Den är egendajad av mig. En snygg disk, om jag får säga det själv. Oj vad den stack. Fast den ligger mitt i banan. Ligger här nere precis under kullen. Så en lång putt igen för birdie. Oj vad kort. Så ännu ett par. Nu har jag inte hållit score. Men jag tror att jag har fått par på alla utom 2. Jag har fått en birdie och en bogey. Så jag går på par. Det finns mycket mer att hämta på denna banan. Den är ganska korta hål. Ganska fin bana med tanke på vad de har att jobba med. Mycket uppåt och mycket neråt. Sluttningar som skrämmer lite grann ändå. Det finns mycket att ramla ner för och så vidare. Disken, inte jag själv. Om man inte har något annat i flaskan. Men hörni, 50 kommentarer så drar vi en giveaway på en mystery disk. Antingen så annonserar jag det nästa video. Eller på Instagram så vill man, får man gärna följa mig där också. Men jag tror det blir nästa video. Ha det gott. Tack så jättemycket för att ni kollat. Glöm inte att prenumerera. Glöm inte tumma upp. Så hörs vi i nästa video. Ha det gott. Hej.